Vi har under en tid fått följa Mikael och Karin Hässle och deras vardag med den ofrivilliga följeslagaren Alzheimers som drabbade Mikael mitt i livet. Mm, och nu är de här igen för att uppdatera oss lite vad som har hänt sist vi sågs. Varmt välkomna, Micke och Karin. Tack. Hur mår du, Micke, idag? Jag brukar säga att jag mår bra, det gör jag också. Vad har hänt sen ni var här sist? Igår så var jag på sjukhuset och egentligen började det lite tidigare. Jag var, gjorde en väldigt massa kognitiva test och sånt där. På trafikmedicin? På trafikmedicin, ja. Mm. Och igår var det då sluttampen på den. Och som resulterade i att jag var tvungen att lämna tillbaka körkortet då. Mm. Ska vi var ju med där. Ska vi ta och titta på hur det såg ut? Vi kollar. Skulle inte säga. Nej. Ja, jag kör som jag alltid har gjort. Upplever du att någonting har förändrats där? Inte när det gäller att köra bil, skulle jag vilja säga faktiskt. Där kanske jag och hustrun har olika uppfattning, men det... Okej. Okay. Nej, jag tycker att det... Det har gått lite sämre än förra gången. Jag är långsammare, det är ingen snack om det. Och ja, svårare att hålla ihop det. Flera uppgifter liksom samtidigt. Hur känns den insikten att du det blir så tydligt att du försämras? Hur känns det? Lite besviken. Kan man säga. Ja, hur känner du idag? Ja, ungefär så där. Ja, alltså, det är ju som det är. Mm. Ja. Och hade väl någon sorts förhoppning om att det inte skulle vara så här för mig då. Men det är ju så här sjukdomen fungerar. Mm. En besvikelse, men känner du dig förvånad? Nej, det kan jag inte säga. Utan det var väl egentligen väntat då, men det finns ändå någon sorts hopp om att det skulle gå annorlunda då för mig, men... Ja, för rent symboliskt så måste det här betyda mycket också. Karin, hur var det för dig att stå bredvid när Micke fick det här beskedet? Nej, det var ju också tråkigt såklart, men ja, vi hade väl det på känn så. Eftersom du har gjort sämre ifrån dig på de här testerna så var det ju väntat liksom. Men det blir ju annorlunda då i livet, för då är det är bara jag som har körkort nu i familjen än så länge. Och vad kommer det innebära? Ja, det innebär att mer ligger på mig, såklart. Mm. Handling, köra barnen, köra dig han till... Han kör ju snart själv. Ja, den äldsta övning kör ju, så att nu är det fokus på att han ska ta körkort så fort som möjligt. Nu skyndar på det lite. Ja, nu är det. Nu är payback time. Ja, verkligen. Från barnen, jag vet precis hur det är. Micke, ni har också varit på den årliga läkarkontrollen. Vad sades där mer? Ja, du menar alltså den där när vi... Med Pia. Med Pia, ja. Precis. Hon sa att det hade blivit lite sämre då. Mm. Ja, det var väl ungefär det. Du är världens bästa fysiska form, förutom huvudet. Kolan. Ja. Hur är det, Micke? Att det ligger till precis så. Du vet ju att det kommer bli sämre. Ja. Men du är i fantastisk fysisk form, som Karin säger. Mm. Fantastiskt. Det var ju tacke. Ja, men det sa du med. Du mår ju jättebra. Ja, du har jättebra värden och kondition och allting. Det är bara huvudet. Precis. Vad var frågan? Ja, men hur det är att leva med så. Att det inte syns utanpå. Det känns ju liksom inte heller. Nej. Det känns, man har inte ont någonstans. Så. Mm. Men däremot så får man leta efter saker och ting ibland. För att det
kommer inte ihåg vad jag lägger saker. Så, men, ja, man skaffar sig strategier för det också. Mm. Vad är det för strategier? Att bilnyckeln alltid ligger på ett ställe till exempel. Ja, nu är inte det sagt helt längre, men sådana grejer då. Sen tar det ju längre tid för dig att göra saker. Om vi ska packa till exempel. Ja. Packa en väska är ju jättesvårt för dig. Ja, visst. För du kommer inte ihåg vad du har lagt ner. Så får nej, du börja så måste om. Jag kolla om jag har lagt ner. Ja, det är faktiskt det är besvärande. Mm. Men just packning där, ni har gjort er årliga alpresa. Ja. Någonting som ni har sett fram emot. Ja, det, hur var det gillar vi. Toppen. Det var det verkligen. Det älskar vi verkligen. Men då får vi hjälpas åt på ett annat sätt. Ja, med logistik och packning och packning sånt, Karin. Packning och hämta och lämna skidor i förvaringen där i Alperna. Då har de ju så här speciellt hyllsystem som är färgkodat och nummerkodat. Och det gick ju inte. Det klarade du inte av. Så då fick jag hjälpa dig. Mm. Sådär. Så att... Får man bli arg liksom, Karin, på att det är som det är? Hur känner man som nära anhörig? Nej, ja, alltså det är klart att man kan bli, men det är ju ingen idé, för nu är det ju så här. Mm. Jag tror att det var värre innan vi hade fått diagnosen, då kunde jag bli arg. Men nu vet jag ju att nu är det ju så här, så att det är bara att göra det enkelt för dig. Mm. Alltså jag ställer ju inga krav på dig eller säger att du ska göra det och det och det och det, för det fungerar ju inte utan det ska vara så enkelt för dig som möjligt. Så att du ska må så bra som möjligt. Så försöker vi få vardagen att se ut. Liksom. Vissa saker försvinner. Hur var det att stå på skidor? Ja, det var inga problem alls. Hur muskelminnet finns där? Ja, nej, men det är inget... Jag vet inte hur det kommer sig. Men det är, liksom, det är annorlunda med de här... Alltså jag kan ju gå till exempel utan till en kul. Det är inte så att man helt går tillbaka till något... tidigare stadion, men... För jag tänker på att ni gjorde en annan uttryck också. Du är ju gammal Viggen-pilot fick återigen sätta dig bakom spakarna. Ja. Inte flyga, ska vi då säga, men i en simulator. Ja. Hur var känslan att sätta sig där? Grym. Mm. Det var så kul, alltså. Jättefantastiskt roligt var det. Och mycket apropå muskelminne, här måste ju verkligen det varit satt. Just det. Ja. Nej, alltså, det är det som är, alla gamla färdigheter som man har lärt sig en gång i tiden, de är kvar. Mm. Så flygningen gick bra, alltså den här simulatorn? Ja, absolut. Mm. Men Micke, hur är det då, när du får leta efter mycket annat och komma ihåg, men det här, det bara kom på en gång? Ja, men det är ju skönt liksom. Mm. Och så är det egentligen med nästan allting bakåt. Utan det är just det där det korta arbetsminnet som man använder ganska mycket. Mm. Som gör att man måste leta upp saker ibland. Då. Mm. Men flyga Viggen var inga bekymmer. Du garvar här nu. Ja. Var det här en skön känsla för dig också? Ja, nu var ju inte jag med där. Men verkligen. Mm. Du var väldigt nöjd när du kom hem. Så kul, det var som om du hade varit på Tivoli. Ja. Liksom. Hur viktigt är det då, Micke, att man får den där positiva kicken? Det var så skön känsla att känna att jag visste vad allting satt och liksom, det för funktion. Och, det var... Ja, man ser ju det på de här bilderna. Det är ingen som helst tvekan. Nej, det var häftigt var det. Jättekul. Mm. Vad står vi inför nu då? Vad är det som väntar härnäst? Nu ska vi... Vi piffar lite på huset. Vi har kompisar och släkt och vänner som kommer och hjälper oss. Vi ska ha en helg när de ska hjälpa oss att göra klart lite grejer på huset. Det vet inte du om, eller? Sen är det sommar och då ska jag och yngsta sonen åka på läger via Alzheimerfonden för unga anhöriga. Eller barn till drabbade. Då. Mm. Så det ska bli jättespännande. Mm. Och så är det fokus på att stora sonen ska ta körkort. Just det. Och där har vi också jättegoda vänner som hjälper oss och övningskör med honom. För att jag tycker att det är lite läskigt. Ja, jag förstår det. Det är liksom... måste ju betyda enormt mycket förstås, om sonen får körkort. Ja, för dig precis. Också. Ja, verkligen. Han driver in i ditt ställe. Ja. Så tack så mycket för att ni kom hit och för att vi får följa den här resan som du gör, Micke, och som ni ändå gör då tillsammans. Vi ses igen. Ja, det gör vi. Tack.